Nu kommer den sista delen i temat om mediateknik, och det handlar om hur bildtekniken har utvecklats. Från den allra första lågkameran till dagens digitala bilder. Äldre tiders fotografier har ofta en särskild lyster. När man ser såna här bilder kan man undra hur de gjordes. Det skulle vara intressant att se hur det gick till. Så, nu var det färdigt. Att ta en bild idag med den här kameran, det blir på det sättet att jag måste ställa in skärpan på mattskivan. Och kan jag inte göra i den belysning som är. Jag måste lägga en svart duk över huvudet. Jag ska göra det. För att kunna ta den här bilden så måste jag ha ett ljuskänsligt material. Och det har jag i den kassett som jag ska sätta in här nu. Jag måste då ta upp mattskivan först och sedan sätter jag in kassetten så, och så drar jag ut kassettlocket. Nu är det klart för fotografering, men jag måste ha ljus, och det ljuset det har jag i form av en magnesiumblixt. Och nu så tänder jag den här och så öppnar jag slutaren. Nu är det färdigt. Nu har jag stängt slutaren. Nu stänger jag kassettlocket. Och så plockar jag ut kassetten. Och nu är den färdig för att gå till framkallning. Och så småningom kopiering. Utvecklingen inom fotografi har gått framåt väldigt mycket. Här är ett exempel på. Först och främst så har vi en professionell porträttkamera. Som det såg ut på den tiden. Med ett stort stativ och med ett stort format 18x24. Kommer man över på oss vanliga människor som fotograferar, så är här ett exemplar av den första lådkameran som har kommit. Den laddas alltså med 12 stycken kassetter 9x12 i det här formatet, var och en innehållande en plåt. Fotografering gick till på det viset att man laddade 12 kassetter. När jag hade fotograferat så fällde jag spaken, och då föll den exponerade plåten ner, och så var det dags för nästa plåt. Med den här kameran så har den bilden tagits som syns bakom mig på väggen. Nästa steg i utvecklingen här är en rullfilmskamera, och den har då kommit fram därför att man vill ha lite nättare, lite bekvämare. Den här kan då fällas ihop. Den tar då bilder i format 8x14 cm. Den här kameran är någon gång omkring 1920. Nästa steg i utvecklingen blev att man kom ner i ytterligare mindre format, därigenom att man lyckades framställa filmer som var nättare. Den här kameran var gjord för format 5x7,5, och den hette Boy Scout. Det blev en av de mest sålda kamerorna på den tiden. Ytterligare steg i utvecklingen på 30-talet var att man började att använda småbildsfilm. Och genom småbildsfilmer kunde man göra kamerorna enklare, mindre, och man hade väldigt många möjligheter. Den allra enklaste småbildskameran bland de första är denna Agfa Karat, som kom någon gång i början på 40-talet. Nästa steg i utvecklingen när man kommer fram på 50-talet, det är den här kameran, det är en Zeiss Contina som har både inbyggd avståndsmätare och exponeringsmätare som möjliggör att jag kan få både skarpa bilder och rätt exponerade bilder. 36 bilder är det på en sådan småbildsfilm. Ett ytterligare steg i utvecklingen var naturligtvis de småbildskameror med utbytesoptik, så kallade systemkameror. Och ett exemplar, av systemkameran har jag här. Detta är en Leica-kamera. Och på den här kameran kan man då byta objektiv. Det betyder att man skruvar ut objektivet och så sätter man in ett annat objektiv, ett vidvinkel eller tele eller vad jag nu vill ha för någonting, som ger mig väldigt stora möjligheter med fotografering.
På 50-talet var det också väldigt populärt med spegelreflexkameror. Och jag har ett exemplar här utav en spegelreflexkamera. Den har då två objektiv. Ett objektiv som är för sökaren och objektivet som är för upptagning. De är lite stora de här, men de var väldigt populära. Men de blev för dyra att tillverka och de finns alltså inte längre. I dagsläget så är det bara frågan om kompaktkameror eller systemkameror. Eller också går man nu mera över till den digitala sidan. Digitalt kommer väldigt fort, men det kommer att dröja många år nu innan digitalkameran kostnadsmässigt blir någonting för dig och mig. Fördelen med den digitala kameran, det finns flera idéer. En sak kan vara miljöskäl. Därför att man använder fotografisk film så har man fotografiska kemikalier och silver är ju inte miljövänliga. Medan däremot den elektroniska bilden ännu så länge är så att säga miljövänlig. Det är den ena biten. Den andra biten är att man kan få fram en bild väldigt snabbt. Jag kan till och med titta på den i tv om jag vill. Man kan få den på en CD-skiva. Och det finns många olika möjligheter. Utvecklingen går fruktansvärt fort. Här har jag då ett motiv, en ljuskälla och en digital kamera. Ett digitalt kamerabakstycke som skannar in en bild. Och i den så sitter en CCD-cell. Jag har en liten skärm så jag kan se motivet på bordet. Här har jag en dator som styr kameran så jag kan ställa in skärpan i olika punkter i motivet. Varje bild exponeras 3 gånger. Man tar en bild för rött, en för blått och en för grönt. Den här kameran kan bara ta stillbilder för till exempel kataloger. Härifrån kommer bilden då över till min framkallare som då är en datamaskin. Och här gör jag ordning bilden för utskrift. Med datorn kan man bearbeta bilden. Det går att ändra färgerna och kontrasten. Alltihop görs vid tangentbordet eller med musen. När bilden ser ut som fotografen vill ha den, då kan man framkalla den, det vill säga trycka ut den på en printer. Och på printern kan man ta ut bilden i valfri storlek, upp till flera meter. Det här systemet kostar runt 900 000 kronor exklusive moms. Den digitala kameran hör egentligen inte till mig. Jag har ju sysslat med den här typen av kameror hela mitt liv. Och jag kan bara peka på den bilden som är på väggen här. Sådana svartvita bilder, det kunde man ta förr. Man kan förstås göra sådana bilder idag också. Och då blir de kanske i färg. Och de kan göras rörliga förstås med en filmkamera. Filmsorterna har blivit bättre och utvecklats med åren. Men man behöver faktiskt inte spara sina bilder i album idag. Man kan behandla bilderna digitalt. Då kan man visa dem på en tv-ruta via en CD-ROM-skiva. Vi får in den framkallade filmen, vare sig den är negativ film eller diapositiv film. Och börjar operationen med att registrera vilken typ av film det är och vilket fabrikat och vilken sort det är. Sen gör vi en första scanning, en första avläsning av filmen för att bestämma exponering och ljusbalanskontroll och också färgkontroll. Där får operatören då godkänna eller underkänna resultatet. Därefter gör vi en noggrann avläsning av bilden och registrerar då alla de 18 miljoner tecken som vi vill samla på oss ifrån den här filmen. När det är gjort så går den in i en dator, all den här informationen. Där bearbetar vi den och komprimerar den för att vi vill minska den här mängden information från 18 miljoner tecken till betydligt mycket mindre mängd så att man kan hantera den. Och efter den komprimeringen så för vi över den till en skrivare som skriver på CD-skivor och alltså skriver ner informationen upp till 100 bilder på en CD-skiva. När den processen är klar och en order är avslutad, då avslutar man också genom att skriva ut en indexkarta som blir omslaget till CD-skivan. På den indexkartan finns då alla bilder med ett nummer så att man lätt hittar tillbaka till bilden sen när man tittar på bilderna i en tv-apparat. Skivan rymmer 100 bilder. Man kan se dem på en tv.
Men man kan ta in bilderna i sin dator också med ett dataprogram. Det ligger på den här skivan. Det kallas CD-ROM. Vad vinner man med det? Det ger en möjlighet att bearbeta bilden vidare i datorer. Att använda det för att trycka någonting eller för att informera eller att överhuvudtaget producera någonting med bild i som en komponent. Det är alltså möjligt att här väldigt enkelt hantera bilden när den väl är digital. För det är en förutsättning då för att man ska kunna bearbeta en bild i en dator, och det är att den är digital. Den digitala informationen, de digitala ettorna och nollorna, syns som fördjupningar i skivan. Och det är väldigt många ettor och nollor som behövs för att få fram information på en skiva, på en CD-skiva. Det går åt 300 000 informationspunkter per sekund. Men rörliga bilder då? Hur fungerar tv-kameran? Vi besöker studion. Ja, det här är ju en modern tv-kamera för studio och utomhusbruk. Den består av en stor kraftfull lins och ett elektronikpaket. Och emellan dem så sitter det en CCD-platta som det heter, som gör om ljuset till elektriska signaler. Som härifrån förs ut i kontrollrummet via den här kabeln. Och där sköter man då färgbalansering och exponering av kameran. Och vad gör du vid själva kameran? Vid kameran så ställer jag in bildstorleken och sköter skärpan. Och man kan manövrera zoomen härifrån och ställer man skärpa på den sidan. Sen går stativet att ändra genom att det går att sänka det och höja det genom ganska stora områden. Dessutom så går det på hjul så att det går att röra det fram och tillbaka och åt vilket håll man vill sträcka. Kamerakontrollen är ju egentligen en fjärrkontroll som till kameran, och jag har 5 stycken fjärrkontroller här till de 5 kameror vi har i studion. Och med de reglage jag har här kan jag justera bländaren och jag kan ändra den så kallade svartnivån. Jag kan också färgbalansera kameran härifrån, det finns en automatik för det, och jag kan då även hjälpa till för hand genom att vrida på de manövrer som finns för färgkontrollerna här inne. Betyder det här att du sitter och styr alla 5 kamerorna samtidigt under sändning? Ja, det betyder det faktiskt. Och det är därför som det behövs en bildingenjör för att kunna göra det jobbet att styra under pågående. Ja, och nu kör ni på här. Ja. Om ni vill läsa mer om teknik och de här programmen så kan ni gå in på UR:s hemsida på internet och sen klicka vidare. Adressen dit är www.ur.se. Och nästa program i den här serien, det handlar just om internet och den så kallade IT-revolutionen.